den 22 december, 2-2, nu kör vi! Där är det ju, kom, julkalendern börjar ju! Jajamensan vad du går undan, så här långt trodde jag aldrig vi skulle komma när vi började. Men idag så tänkte jag att vi skulle göra en liten ostbricka eller sådär, typ serveringsbricka, skärkbricka kanske man kan kalla det. Ja, det helt enkelt. Behöver inte vara svårare, men jag tänkte att jag skulle göra den lite roligare än att bara såga ut en serveringsbricka så här liksom. Jag tänkte ta en träbit. Lite sprickig och jävlig är den, men den är torr liksom, så den kommer inte förändras särskilt mycket. Och göra en cirkel av den och få ner den i änden här nere på den serveringsbrickan, eller vad man ska kalla det. Inte jätteavancerat. Jag sågar av en bit av den här stubben som är ungefär lika tjock som det stavlimmade ekhyllplanet jag har och tänkte göra den här av. Som är ungefär lika tjock då. Och sen ser jag till att få plats med, eller få en rund cirkel av denna och såga ut och få ner den så att eken griper om liksom. Det är svårt att förklara. Det blir mycket snabbspolning för vi ska såga och vi ska hyvla och vi ska olja. Och så kör vi! Sådär, ja, det här blev ju absolut inte det bästa jag någonsin har gjort. Som med väldigt mycket annat i den här julkalendern. Men jag hade ju inte tid att vänta på att limmet skulle torka och allt sånt där. Alltså, jag fick ändra om till en furubit istället. Jag tycker ju om att bryta av att gå mellan mörkt och ljust, eller att det finns liksom ett brott i det. Men annars så kan man ju absolut bara, det är ju snyggt när man hyvlar ner den så att den inte blir så tjock. Eftersom det inte är en skärbräda, det är ju bara en liksom serveringsbricka eller vad man ska säga. Men det kan man ju absolut göra i bara ek. Om ni tänker bort den här furubiten längst fram, så är ju inte ekbiten i sig ful liksom. Men vill man lägga energi på det så kan det se ut någonting sånt här istället. Det här är körsbär tror jag. Eller så är det plommon till och med. Nej, jag tror att det är körsbär. Gjorde jag för ett tag sedan. Men har man bara tålamod och låter limmet torka, såga noga, slipa och liksom ta det lilla lugna, så kan det bli jävligt snyggt också. Det var det avsnittet. Nu har vi bara imorgon, då är det den 23, sen blir det en livesändning på julafton. 9.00 den 24 december 2022. Fy fasen vad vi kommer långt alltså. Ha det riktigt gott hörni, ni är grymma. Tjabba!